Tittarna tror att Farmen är igott. Här är varför. Läggmatch. I senaste avsnittet av Farmen fick Siro kukaran och lämna gården. Nu riktar flera tittare kritik mot programmet och tycker att det verkar igott. Även en stor besvikelse då Siro var en favorit för många. Uppgjort, skriver flera tittare. Det var ett känslosamt söndagsavsnitt av Farmen då det blev en spännande kamp i sågen mellan första kämpen Siro Kukarano, 58, och andra kämpen Andreas Larsson, 32. Andreas tog hem vinsten och Siro fick lämna gården. Siros avsked var extra känslosamt då han var en stor favorit för många. Deltagarna föll flera tårar när de sa farväl. Siro Kukarano under tårfyllda avskedet i Farmen. I en intervju med Hänt har Siro berättat om avskedet som såklart var tungt. Det var riktigt jobbigt att behöva lämna alla farmare som man hade kommit så nära. Jag gillade allihopa. Men jag ville ha en kamp och jag fick en kamp. Det var extra jobbigt för Siro att titta på nu i efterhand. Ja, Anna sa det också att hon hade aldrig sett något liknande. Hon sa jag kan inte förstå vad som har hänt, alla gråter för att du lämnar. Men det var känslosamt för mig med. Jag tyckte om allihopa. Jag kommer aldrig glömma det. Tittarna tror att Farmen är igott. Här är varför. Läggmatch. Siro var inte bara en stor favorit bland deltagarna utan även hos tittarna. På TV4s Facebook har flera riktat kritik mot kampen och kallar den uppgjord. Måste ha varit igott. Siro ville hem. Har aldrig sett honom såga så dåligt. Så är det jag tänkte exakt som du alltså regat. Ja, man fick den känslan direkt när de började. Varför sågade han i så sakta mak allt 17 hade han kunnat såga snabbare allt. Tror nog han ville hem och gänget har bestämt redan vem av dem som han ska välja som storbonde. Läggmatch. Punkt. Jag tror att han la sig.